Hej och välkomna till ett nytt läsår här hos oss. Vi ser fram emot dig med glada miner och mycket sol. Och vi är så glada att vi alla är fulltaliga här igen. Välkomna till ett nytt läsår. Och precis som alltid annars så har även personalen suttit på skolbänken. Nu får vi lite skönsång från den berömda lärarkåren. Nej, lärarkören helt enkelt här på Beringskolan. Det livet allt vi känner, när vi kommer via vänner, säger vi hur allt vi känner. Välkommen hit till Bering, välkommen hit till oss. Och med de orden vill vi säga hej!